Järnvägar som har stor betydelse för konkurrenskraft och utvecklingskraft, så har även den digitala infrastrukturen en stor och viktig del i en stads konkurrenskraft. Så det är det ena skälet till varför vi vill bjuda in er till det här seminariet. Och då kan man ju fråga sig varför, det tycker väl alla så. Och då är egentligen slutsatsen där är att vi gör en massiv satsning i Helsingborg på digital infrastruktur nu. Både när det gäller fiber, men faktiskt också när det gäller öppna wifi-nät. Och sen så tycker vi det är lite spännande att få igång en diskussion. Vad ska vi ha de här digitala infrastrukturen till egentligen? Och det hoppas vi att vi ska kunna återkomma lite grann till här under diskussionen. Men jag tänkte om jag får lov att visa en liten film här. Som handlar just om hur man med en välutbyggd digital infrastruktur kan jobba till exempel i skolorna med lärande kopplat till internet och kopplat till digital infrastruktur. Och där finns ett exempel då på en lärare som han är väldigt nytänkande. Han jobbar då med att spela in sig själv i undervisningssituationer. Och sen så blir det då möjligt för hans elever att se det om och om igen, repetera. Och har man inte varit med på lektionerna så kan man se det igen. Och han kallar det flippade klassrum. Och ni kan få njuta av en liten presentation här av det. Jag har tyckt matte har varit svårt. Det är därför som jag har gillat det. Men det har blivit mycket enklare nu. För när vi ska börja på ett nytt kapitel kan man kolla på dem först. Så vet man innan man kommer till lektionen, alltså vad det handlar om och vad man ska göra. Om jag inte förstår på svenska så är det lättare för mig att förstå på arabiska. För att vi ska kunna använda tiden i lektionen på bra sätt tänkte vi att flippa klassrummet. Och det innebär att jag ska spela in genomgångar och lämna in dem på Facebook så eleven kan sitta och titta på en genomgång flera gånger. Så att tiden på lektionen kan användas genom att få fördjupning i ämnet eller hjälpa dem eller har vi en större genomgång. Jag har gjort cirka 24 eller 25 olika lektioner i matematik. Och det har vi spelat in samma lektion i både på svenska och på arabiska för att vi har en del av eleven som är arabisktalande. Jag tror att alla ämneslärare kan utnyttja den här metoden för att lära sina elever. På vilket sätt spelar ingen roll. Men om vi ser att eleverna sitter mycket vid dator och använder social media så ska vi utnyttja den här för att lära dem och hjälpa dem att uppnå målet i ämnet. Jag tycker det är jättebra för det är inte alls många lärare som använder den här metoden. Det har blivit mycket enklare att förstå matematik. Alltså det är inte så svårt längre, så det är roligt när man alltså löser det och man känner verkligen att jag löste det, jag lyckades. Jag upplever att ambitionsnivån är mycket högre. Alla vill nå kraven, alla vill göra så bra ifrån sig som möjligt. Matematik är lite svårt för ungdomar för att det är abstrakt, men jag har hittat en väg så att eleven kan förstå olika begrepp i matematik. Tack så mycket. Vi kommer få höra en presentation om hur Helsingborgs stad arbetar med de här frågorna alldeles strax. Så vi ska försöka då inte föregå den allt för mycket. Men jag skulle ändå vilja höra om du kan nämna något mer exempel på hur ni arbetar med att utöka tillgången till snabbt nät i Helsingborg och vad ni har det till. Man kan väl säga att dels har vi tagit ett beslut att vi vill vara bäst på internet. Vi är nog den enda kommun i landet som har en internetchef. Det kan låta lite högtravande möjligen, vad gör en internetchef och kan man vara chef över internet eller så. Men sanningen är den att vi har en person som är otroligt duktig på att tänka nytt när det gäller hur man kan använda internets alla fördelar. Och han har som uppgift att se till att egentligen i alla delar av vår organisation se till att inspirera förvaltningar och bolag till att jobba med vad vi kan göra på internet. Så det är väl en sån viktig sak. Sen har vi någonting som Magnus ska återkomma till sen, Magnus Ydmark. Vi tar fram en plan för vår digitala infrastruktur. Alltså hur den ska byggas ut och vad vi ska ha den till. Och Magnus kommer att återkoppla till det sen. Och sen någonting som vi är väldigt stolta över, förutom då snabba fiber som vi ska bygga ut i hela staden, så har vi också förmodligen ett av världens största helt öppna wifi-nät. Vi har ungefär 170 000 kvadratmeter yta som är täckt av öppet wifi-nät i Helsingborg.
Det är över 200 platser i stan. Det är alla våra egna förvaltningslokaler såklart, men också våra skolor. Men sen också offentliga platser som parker, hamnar, Gröningen som är ett sånt här rekreationsområde i stan nere vid vattnet. Där har man med bara ett litet klick att man godkänner användarvillkoren tillgång till ett öppet nät. Och vi tror det är jätteviktigt både för dialogen med våra medborgare och för att man ska kunna använda smarta e-tjänster där vi för övrigt också är längst fram i landet enligt Dagens Samhälle. 140 smarta e-tjänster har vi i Helsingborg. Så att det är en del av det som är på gång. Mm. Och det gör vi för att vi tror att det är viktigt för vår konkurrenskraft. Både när det gäller att attrahera invånare, studenter, företag, investeringar. Det sätter oss på kartan. Mm. Och det är vi stolta över och tänker fortsätta att utveckla. Och vi har ju fantastiska personer här som ska berätta lite mer om det under detta seminariet. Jag har bara en sista fråga till dig, Peter. Det finns de som säger att bra nätuppkoppling, det är lika viktigt som vatten och vägar och sådär. Och det ligger ju någonting i det. Men om kommunen behöver välja på att ge 500 invånare en bättre väg eller ett bättre nät, vad tycker du att man skulle välja då? Alltså jag vill ju ha både och. Det är ju så. Det är... Vilken no-brainer. Ja, exakt. Jo, men alltså, faktum är att just nu fokuserar vi ju mer på den digitala infrastrukturen. Det andra finns ju på plats. Där behöver vi se till att underhålla och renovera den. Men den digitala infrastrukturen, den bygger vi ut kraftfullt just nu. Och jag tror att den kommer också sätta oss i ett bättre konkurrensläge. För att de andra är inte riktigt vakna när det gäller det här än. Okej. Tack så jättemycket. Peter Danielsson, kommunstyrelsens ordförande i Helsingborg. Tack så bra. Strax så ska vi diskutera dagens och framtidens behov av bra nät i en spännande panel som har koll på de här frågorna ur diverse perspektiv, såväl näringsliv som privatpersoner och ja, men egentligen samhället i stort. Men innan vi gör det ska vi få höra lite mer om arbetet i Helsingborg. Så jag säger välkommen upp till Magnus Ydmark, chef för planeringsenheten i avdelningen för strategisk samhällsutveckling i Helsingborgs stad. Välkommen, Magnus. Tack så mycket. Och vi pratar om det här. Jättelång titel, kanske lite svår att ta till sig. Men det är någon slags utveckling, evolution. Och det här handlar inte om tekniken i första hand, inte för mig i alla fall. Utan det är just möjliggörandet. Alltså vad når vi med fiber? Varför måste vi satsa på det? Jag är inte tekniker på något sätt, jag är landskapsarkitekt. Så det här blir ur ett samhällsperspektiv. Och den första delen som jag vill visa här strax. Så, i kopplingen till det här som är vår vision i Helsingborg. Det som ni ser längst ner, det handlar om både människor och företag. Vilket passar väldigt, väldigt bra när vi pratar om just fiber och bredband. För där är det lika delar. Det börjar bli en självklarhet för boendefrågor. Man vill ha fiber i sin bostad. Men det är superviktigt för företagen och näringslivet. Sen så kommer det in i nästan de andra delarna som vi jobbar med i vår vision. Om den skapande staden, den pulserande staden och den gemensamma staden, inte minst. Jag kommer tillbaka lite till det här. Självklart det globala, att vi faktiskt är uppkopplade mot världen, är superviktigt. Och det vi har här nu som Peter var inne lite på, är en del av det här som vi skrev den här rubriken på. Är det en demokratifråga? Med öppet wifi. Vi satsar jättestarkt på det här i Helsingborg. Som jag ser det så är det nästan en förlängning av vad biblioteken har gjort i många år. Där man tillhandahåller internetkoppling för medborgarna. Fritt för alla. Det här är offentliga platser i staden. Lite kaxigt och lite busigt. Vi har faktiskt 20 stycken platser i Stockholm också som heter Helsingborg. När man går och letar efter wifi. För det här är ett lite nytt sätt att tänka. Att det här är mer och mer en självklarhet för invånarna. Och det är någonting som alla är beroende av. Det ni ser här, campus, alltså en del av Lunds universitet som ligger i Helsingborg, är nästa steg som vi utvecklar. Drottninghög, det är ett av våra större flerbostadshusområden som är jätteviktiga att satsa på. Där vi har ett stort omvandlingsprojekt som kallas för Drottninghög, eller Drottning H. Men det här blir en del att satsa på wifi. Nästa del i det här som jag tycker är intressant, som jag tror vi kommer komma in lite på här i paneldiskussionen, är ju vad skapar det? Vad skapar fiberutbyggnad egentligen?
finns en utredning som Macreo gjorde för hur det ser ut i Stockholm. De jämför lite mot Köpenhamn, som är intressant att titta på. Där man ser ett antal fördelar. Man har då räknat på, jag ska inte gå in på hur man har räknat här. Men det är en intressant reflektion. Vad får samhället tillbaks för det man faktiskt investerar i bredbandsutbyggnaden? Och där är ju en mängd olika delar. Naturligtvis så påverkar det näringslivet, som jag sa innan. Det är mer och mer en självklarhet. Ska jag etablera mig på den här orten, då vill jag kunna ha en bredbandsuppkoppling som är bra och stabil. Alltså med hög kvalitet, stabilitet. Det blir också till viss del effektivisering och besparingar för företag och kommun som man kan faktiskt göra genom att ha det här utbyggda nätet, som är intressant att titta på. Den här sista delen är egentligen sammankopplad med den första punkten. För vad innebär det att ha ett stadsnät till exempel som är öppet för alla att konkurrera på lika villkor? Jo, men det gör ju att en massa olika operatörer kan faktiskt komma in utan allt för stor tröskel. En annan del i det här som jag var inne lite grann på, det är tillgänglighet, säkerhet och tillförlitlighet. Alltså att ha stabiliteten i nätet. Också samarbetet här har ju vuxit fram. Varje kommun för sig har gjort det här. Nu skalar man upp det, man slår ihop sig, men det är ju verkligen underifrån. Det finns ingen nationell rörelse för det här eller kommer inte från staten på det sättet, utan det är vi som skapar det ute i kommunerna, i företagen, näringslivet. Då kommer ju frågan, det här är ett bra exempel med Sydlänk, hur man faktiskt länkar ihop ett antal stadsnät i en större helhet. Också för att kunna erbjuda kunden i slutändan fördelar. Men gemensam standardkvalitet, och det här kan man skala ner till det verkligen lokala. Jag har suttit med på flera möten där vi träffar föreningar på landsbygden som tittar på att bygga ut fiber. Där kan vi hjälpa till, och inte minst det kommunala bolaget i Helsingborg, Sundskraft, som har gjort jättemycket för fiberutbyggnaden och har kompetensen. För det tror jag är jätteviktigt, det är där vi kan hjälpa till. Inte bara att vara behjälpliga med samförläggning etc. utan faktiskt komma med råd. Ja, men så här kanske en upphandling ska se ut. Tänk på det här och det här och det här. Jätteviktiga frågor. I Helsingborg så jobbar vi mycket med omvärldsanalys, eller vi jobbar väldigt systematiskt med det. Vi gör en omvärldsanalys varje år. Det har kommit upp här nästan varje dag, tror jag, de här frågorna. Vi blir fler som är äldre, alltså en större del av befolkningen kommer vara äldre i framtiden. Som Peter var inne på, vi har 140 e-tjänster idag i Helsingborg, vilket lägger oss i topp. Men det här skapar ju ett behov av det som jag sa innan, tillförlitligheten. Börjar vi prata om M-hälsa, att du faktiskt är hemma och kan hålla koll på dina värden som kommunicerar med en vårdcentral som en läkare tittar på, då måste du vara trygg i att kommunikationen funkar. Det här är ju frågor som vi tar med oss in i risk- och sårbarhetsanalyser till exempel. Hur funkar samhället vid kris? Vilka delar måste fungera? Utbildningen var vi inne på, superviktigt att det faktiskt finns bra uppkopplingar. Och flippat klassrum som ni precis hörde om, kanske är några nya som inte hörde det i början, är ett jättebra exempel där man använder ny teknik, möjligheten att kommunicera till många med media på olika slag, men som är beroende av de här uppkopplingarna. Idag sitter nästan alla studenter, elever, egna datorer eller plattor. Alltså otroliga mängder som kommuniceras. Och det kan man se på det här. Alltså den historiska utvecklingen av hur mycket information som transporteras på nätet. Kurvan är ju extremt brant och den fortsätter uppåt. Och då kan man ju ställa sig frågan här, hur långt räcker egentligen 100 megabit per sekund? Det är ju vad det nationella målet säger. 90% ska ha tillgång till bredband. Det regionala målet i Skåne säger 95. Och vi får se vad Helsingborg landar på här. Det högt ställda mål, och där är ju kanske då hastigheten inte det viktigaste.
För blir det en uppkoppling med fiber så finns det potential att växa. Och det är också en teknikfråga som jag tror vi kanske kommer in på där möjligtvis. Vad är potentialen, framtidspotentialen i det här? Sista bilden här, som du var inne på lite grann, Lisa. Ja, men börjar det bli en självklarhet? Är det en självklarhet när vi letar bostad att det ska finnas möjlighet till en fiberuppkoppling? Är det ett krav när jag ska etablera mig med mitt företag att det faktiskt finns fiber? Och i så fall, vems ansvar är det? Man har skrivit in i PBL nu till exempel att det är ett allmänt intresse att kunna bygga ut fiber som man ska beakta när man gör detaljplaner, översiktsplaner etc. för att markera att det här är en viktig fråga som kommunen måste beakta. Däremot inte sagt att det är kommunen som måste göra det. Vissa kommuner har kommunala bolag som driver det väldigt hårt, som vi har i Helsingborg och är väldigt glada för. Det finns privata aktörer som också kan bygga ut naturligtvis. Och där kommer vi in och vi måste vara tydliga från kommunen vilken ambitionsnivå vi har. För det är en bit kvar. I Helsingborg ligger vi på 55% utbyggnad. Ska upp till 95% till 2020. Vi har byggt i de flesta flerbostadshusen. Villaområdena är kvar i stor del och landsbygden. Lite andra frågor, lite svårare kanske nå kunden också. Då kan man också fundera på hur lyckas man nå fram så att så många som möjligt kan ansluta sig? Det är en fråga om information, men det är också en fråga om pengar. Har man råd? Väljer man att prioritera det? Och det är så här det ser ut i Helsingborg idag. Alltså de stora samhällena längs med järnvägslinjerna, alltså våra tågstationssamhällen som vi väljer att prioritera även ur samhällsplanering, har idag fiber, de flesta av dem. Och den fortsätter vi att bygga ut efter den principen. Där tänkte jag avsluta faktiskt. Som sagt, en massa frågor. Inte jättemånga svar för min del. Utan då hoppas jag att vi kan komma fram till lite gemensamt här. Tack så mycket. Tack så jättemycket, Magnus. Jag välkomnar upp på scenen resten av vår panel idag. Jag kommer förklara vilka ni är när ni väl är här så folk kan se er. Så välkomna Joakim Lundblad, Karin Ahl och Anders Östlund. Och medan de ställer sig till rätta ska jag passa på att berätta för er i publiken att om ni är intresserade av att ställa frågor eller komma med kommentarer så gör vi inte det genom öppen handuppräckning, utan så digitalt det nu är så håller vi oss till sms-frågor. Om man vill fråga via sms så skickar man det till nummer 0732 311 742. 0732 311 742. Eller så kan man skicka en tweet till @HBstad. HBG stad. Ja, jag tror faktiskt att jag tänkte på det när jag fick det. Jag tänkte, skulle det inte vara ett G där? Men det skulle det alltså. HBG stad, givetvis, som i Helsingborg. Kan man då twittra till @HBG stad eller messa till 0732 311 742. Så kan vi inte lova givetvis att vi kan ta alla frågor, för vi har ganska kort om tid här. Men vi kan förhoppningsvis hinna med några. Så, välkomna. Vi har alltså Anders, som är vd för energibolaget Öresundskraft. Välkommen hit. Tack. Karin, ordförande i branschorganisationen Fiber to the Homes Council Europe. Och Joakim, som är näringspolitisk analytiker vid Sydsvenska Handelskammaren. Roligt att ha er här. Tack. Jag tror att vi ska börja med Karin, för du ska förklara lite vad ni gör för någonting och vem som står bakom. Och sen kan du få säga något om det som du har hört Magnus berätta här idag och hur du ser på hur Helsingborg arbetar med detta. Så ska ni få kommentera på samma sak sen. Ja, Karin Ahl heter jag alltså och sitter som ordförande i en europeisk branschorganisation för företag inom fiberbranschen, kortfattat. Men vi har också öppnat upp oss för operatörer och andra medlemmar just nu. Varför fokuserar vi på den här frågan? Väldigt många av de punkter som vi har i vårt fokus har ni redan hört här bakom mig idag, inledningen. Jag tycker det var jättespännande att lyssna på dig. Jag är verksam i Sverige, men jag reser runt i Europa och träffar väldigt många medlemsländer. Sverige kan jag väl kanske bäst då, eftersom jag kommer härifrån. Har vi råd att stå utanför den digitala fibreringen i Sverige?
Vad skulle det kosta om vi valde att inte fortsätta den här utbyggnaden? Det tycker jag är den stora frågan. Inte vad det kostar oss att göra det. Vi behöver vända på det argumentet. Självklart, villamarknaden är en jätteutmaning. För där har vi den svåra utbyggnaden. Vi har ganska glest mellan våra hus i Sverige om vi jämför med Holland och andra länder. Men det är också så att om man är bäst i Sverige på e-tjänster och vill bygga vidare på det, då måste man ju faktiskt se till att alla har samma förutsättningar att nå de e-tjänsterna för att kunna växa i det och ha den plattform som man faktiskt pratar om. Den frågan tycker jag är väldigt central och skulle kunna diskutera den hela dagen, tror jag. Det vi ser är ju också fram till 2020 så har ni nästan 40% kvar att bygga. Går det? Ja, det går absolut. Det gäller bara att ha en strategi och en vision. Jag tycker det var jättekul att se hur allting är paketerat och hänger ihop här tidigare med en långsiktig vision. Och det är just, tycker jag, de kommunala bolagens, de kommunala stadsnäten och kommunernas möjligheter att hjälpa till här och faktiskt stimulera. Att säga att vi ser det här som en helhet. Det ena utesluter inte det andra, men vi bygger vår totala samhällsstruktur på de här stenarna. Jag tror jag stannar där just nu. Mm. Då skickar jag gärna ordet vidare till Joakim för någon kommentar om det som du har hört och det som du säkert redan vet pågår i Helsingborg och betydelse för näringslivet förstås. Ja, jag tillhör ju den här gruppen som tycker att det här det är inte en fråga. Alltså att fråga sig om bredband är bra för näringslivet, det är som att fråga om el är bra för näringslivet. Ja, det är det. Men det är alltid bra att ha siffror på saker, så jag plockade Ericssons senaste infographic på vägen hit. Och rent krasst då så säger de, när man tittar på flera olika områden och olika vetenskapliga undersökningar, att 1% bredband i ökning är plus 3,8% i nya företag. Det har de korrelerat ihop. 1% betyder det då alltså 1% till som har tillgång? Yes. Som man ska tänka. Mm. 1000 nya uppkopplingar är 800 nya jobb. Så om man tar det här målet på 95% täckning, då ska man lite elakt kunna vända på det. Så ska man kunna säga att ja, om vi höftar lite så är det ungefär 100 000 människor det rör sig om. Det är 5 000 människor som då inte ska ha uppkoppling. Det är 400 uteblivna jobb ungefär. Om man skulle dubbla uppkopplingshastigheten så är det plus 0,3% på BNP. Då gäller det på landsnivå. Men bara för att ge en bild av att det finns tydlig korrelation till ekonomin i det här. Och det går att göra det ännu tydligare. Många av de företag som är väldigt beroende av internetuppkoppling är också väldigt innovativa. De kommer med nya tjänster, digitalt innehåll. Den här rubriken som vi hade, är det här loket i vår nya ekonomi? Nej, det är det inte. Det är rälsen. Loket är innehållet och företagen som levererar innehållet. Kunskapsintensiva tjänster, innehållstjänster. Och där kan man se, det finns en ekonomiprofessor som heter Enrico Moretti som har gjort korrelationen på flera städer runt om i världen. Där han säger att om stora starka innovationsföretag flyttar in nya jobb i staden, så dyker det upp ett nytt jobb i den branschen. Då dyker det upp 6 nya jobb på andra ställen. Så det är inte bara viktigt för företagen, det är viktigt för hela staden, det är viktigt för arbetsmarknaden och det är viktigt för hela landet. Som en start. Som en start. Ja, men det är ingen dum start. Anders, jag vet att Öresundskraft har kallat Helsingborgs stadsnät för ett av landets bästa. Och du får gärna förklara på vilket sätt och säga någonting om intresset i Helsingborg för detta. Ja, det är otroligt intressant här. Alltså, plötsligt händer det för att travestera på en reklamslogan. Och det är ju så, när man jobbar med energi och i det här fallet digital kommunikation, så möter man ibland visst motstånd. Att det finns politiska ambitioner, det finns kunder som har ett visst behov som inte alltid hänger ihop med de politiska ambitionerna. Och just nu så står stjärnorna rätt, helt klart. Alltså det här med att bygga ut digital kommunikation, det är eftertraktat från kunderna. Det är en politisk ambition. Vi jobbar tillsammans i Helsingborgs stad på ett helt fantastiskt sätt att åstadkomma den här möjligheten att använda digitala tekniken. Så stjärnbilderna står rätt på något vis. Och det som händer just nu egentligen, det är att vi bygger ut bredband eller fiber så snabbt som vi bara kan. Och det är kuddrivet. Men det finns en ambition från staden om att det ska ske och att man ska använda den här fibern på ett klokt sätt. Så just nu så händer det bara. Mm. Skulle någon av er kunna förklara för de som eventuellt inte vet vad man menar när man talar neutral fiber? För det har dykt upp lite här och där. Vad är alternativet till neutrala fibrer? Får jag börja? Jag börjar. Eftersom vi har ett öppet stadsnät och hela den digitala utvecklingen bygger på öppenhet och transparens på något vis. Tillgång till all information för alla.
Och då tror jag det finns en stor fördel med att ta upp ett stadsnät där inte fiberoperatören bestämmer vem som ska få använda det och på vilket sätt. Utan det är ett stadsnät som kunderna och tjänsteleverantörerna får sinsemellan göra upp om hur det ska användas. Och då är ett öppet stadsnät en stor fördel. Och ganska ofta är det också en ganska rejält lägre kostnad för kunden att använda ett öppet stadsnät i slutändan. Så alternativet är att man köper sig plats i nätet, att det styrs av operatören? Att operatören väljer vilka som ska få leverera tjänster där och låser upp kunden under en ganska lång period. Och vi vet ju också, det händer ju så fantastiskt mycket i den här utvecklingen. Så det borde vara smart för kunden att kunna välja nya tjänster imorgon och i övermorgon istället för att låst vid en tjänsteleverantör i många år. Mm. Får jag bygga på det lite? Ja, absolut. Kör du först. Jag tror inte bara det handlar om att det ska vara neutralt. Det ska vara öppet och tillgängligt. Och det är lite grann det som Sverige faktiskt har vunnit mark på i fiberfrågan. Att vi har just slagit ner näven i bordet och sagt att det ska vara öppna neutrala nät. Den traditionella modellen är det som vi ser med de traditionella operatörerna. Alltså vi har de här stuprörs- och inlåsningseffekterna. Här försöker vi neutralisera det, öppna upp för alla, inte bara på tjänstesidan utan även på svartfibersidan, som jag tror är väldigt viktigt att poängtera. Alltså tillgången till... Vad är svartfiber? Det är alltså icke-aktiverad. När du inte köper en tjänst, du köper tillgång till fiber. Så du kan koppla ihop två punkter till exempel och sätta din egen utrustning på den. Det är faktiskt unikt i Sverige. Och det är därför det pratas så mycket om de svenska stadsnäten och de svenska fibernäten. Joakim hade en kommentar också. Det är ju två saker till det här med neutral fiber. För det första så är det ju det som är en marknad. För vi ska inte, det är inte bara företagen som kopplar upp sig som bidrar till ekonomin, utan det är också företagen som kan innovera och bli nya kommunikationsföretag som kan ta en operatörsroll. Och där måste vi öppna upp så vi kan få innovation. Och då är neutral fiber, det är marknadsplatsen, kort och gott. Sen är det en hållbarhetsfråga, därför att om du tittar på fiberinfrastrukturen så har den en hållbarhet som är väldigt lång. Men allt det vi kopplar i på utsidan och alla tjänsterna vi har i det har en mycket kortare livslängd och behöver uppdateras mycket oftare. Så om det är samma operatör som har båda två, då får vi en väldigt klumpig konstellation. Om vi ser till att få ordning på lägsta, om vi får ordning på rälsen, då kan vi sätta nya tåg på dem emellanåt. Häromdagen såg jag i Sydsvenskan att Center i Skåne vill att alla skåningar ska få full tillgång till internet via fiberkabel senast 2020. Annars så fanns det ju då ett regionalt mål på 95%, hörde vi innan. Och det nationella målet är 90% till 2020, eller hur? Men det här nationella målet då, är det tillräckligt? Eller är det 100 man borde sikta på? Eller är det liksom 90, är det rimligt till 2020? Får jag hoppa in där? Nu blir det så att jag pratar hela tiden här. Jag tycker det här, det knepiga är att man sätter ett mål och så säger man ett procentsats och så ska vi försöka förhålla oss till vad betyder det här. Nu gjorde jag det själv och sa att det är 400 jobb om ni inte tar de här 5000 sista. Visst, så är det. Men den viktiga frågan är hur ska man göra det? Och där finns det två stora problem. Det ena är, tror jag, att vi måste inse att man ska bygga inifrån och ut. Det här ska växa fram organiskt. Och då pekar alla på Stokab-modellen i Stockholm och säger gör så. Ja, men varför bara göra så? Kan vi inte lära av den modellen och göra någonting nytt? Vad går modellen ut på? Modellen går ut på, den väldigt krassa fina detaljen i Stokab-modellen är att man håller sig ner i värdekedjan, precis som du pratade om. Mm. Och de vinster man får in, de går till att bygga ut ytterligare. Vilket innebär att man bygger ut lite grann och så gör man lite vinst. Och helt plötsligt så lönar det sig att bygga ut ytterligare lite grann. Och det är bra. Men ta steget ytterligare ett steg. Nu har vi sett crowdsourcing komma fram. Vi har nya företag, vi har författare som använder crowdsourcing för att få in pengar. Vi skulle kunna crowdsourca intresse för bredband. Vi skulle kunna lägga byalagen långt, långt, långt bakom oss och göra så att folk bara går in och klickar och säger jag är beredd att committa så här mycket för att få fiber till mitt kvarter. Vi skulle kunna ha företag som säger samgrävningar, men vi har ofantliga problem. Ni såg kartan med samarbeten mellan kommuner. Det är många kommuner som samarbetar, men den största fläcken är helt vit. De har inte svarat i telefonen, antar jag. Vi behöver liksom börja samarbeta om hur vi bygger ut den här fibern. Och enas om att vi går från den infrastruktur vi har och så trycker vi hela tiden ut. För dynamiskt, nationellt så sitter man och så säger man var är rimligt för marknaden att bygga ut fiber? Och var ska vi satsa statliga pengar på att bygga ut fiber? Den frågan förändras varje dag. För varje fiberkabel man lägger ner förändras den ekonomiska kalkylen. Så vi behöver nya, snabbare, smartare system för det här. Karin, absolut. Jag håller helt med. Och de här procentmålen och procentsatserna man sätter handlar ju också om att man väljer att exkludera en viss del. Alltså, först hade vi ett mål på 80%. Det skulle i princip innebära att vi säger att Göteborg får ingen fiber, punkt slut.
Alltså, det funkar ju inte så. Det är inte så man tänker. Alltså, det här är komplementära system. Det är jättehäftigt att se den här wifi-utbyggnaden i Helsingborg. Men den bygger på att det finns fiber. Mm. LTE-utrullningen som täcker 97-98% idag. Alltså, den bygger på att vi har ett fibernät i Sverige som kan leverera till de här punkterna. Så det ena utesluter ju inte det andra, utan här gäller det att få med så många som möjligt. Sen tycker jag det är ganska spännande att se utvecklingen i Skåne generellt. Vi har tre punkter i Skåne där man säger att det är rimligt att de når den digitala agendans mål. Det är Helsingborg, Malmö och Lund. Mm. Vad händer med resten? Alltså det är en ganska stor yta kvar. Det är jättekul att se samarbetet norröver, men jag skulle vilja se en kraftsamling där man försöker få med sig större delar av Skåne på det här. Mm. Det tycker jag skulle vara häftigt. Det såg ut som att Anders var ivrig på att komma in med en fråga. Men Magnus var först. Magnus först, sen Anders. Ja, man kan koppla till den. Och det är jätteintressant att säga. Det finns ju många samarbeten, inte minst i Skåne Nordväst. Där vi samarbetar med de 11 kommunerna runt omkring. Och det här kanske är en framtida samarbetsmöjlighet kring just fiber. Men det jag tar med mig för kommunens del, det är ju att vara supertydliga med att vi sätter ambitionsnivån så här högt. Det är 95% och inte där under. För att visa att vi prioriterar det. Och sen så måste vi ju naturligtvis matcha upp. Och då kommer vi in på samförläggning. Alltså hur kan vi som kommun hjälpa till så att det är så enkelt som möjligt. När man vill lägga fiber, oavsett om det är en privatperson eller ett företag eller kommunalt bolag som gör det. Att det är enkelt att komma ner där. Komma ner i backen med själva fiber. Mm. För det kan samläggas med vattenavlopp och andra ledningar. Och där har vi ett gemensamt ansvar inom koncernen. Anders, och sen Karin. Alltså, svaret på din fråga är ungefär som att säga, är det acceptabelt att inte folk har tillgång till el? Nej, det kommer inte att vara så. Så det är klart, man måste ha tillgång till en snabb och säker kommunikation. Sen om det måste sitta en fiber in i varje hus, det kan ju diskuteras trots allt. Men ett fibernät är en förutsättning för en snabb och säker kommunikation. Sen tror jag lite, som du var inne på något vis känner jag att det här är kunddrivet idag. Ibland så försöker vi fortfarande påföra någon form av plantänk på en utveckling som nästan genereras av sig själv idag. Och det kommer finnas annorlunda finansieringsformer och andra grupper som ställer krav på det. Men jag tror just nu känns det som att vi kan lita ganska mycket på att det kommer rulla på. Om man har en kommun som driver på, hittar på nya applikationer för att använda den tekniken som skapar ett sug. Det tror jag. Problemet är nog på landsbygden. Landsbygden måste fortfarande ha hjälp för att få det att hända. Och det som är så fantastiskt på landsbygden, de är ju jätteaktiva. De vill ju det här. De går ihop i sina byalag och får det här att hända nästan snabbare in i stan. Men de måste ha lite ekonomisk pushning. Mm. Karin, jag vill inte använda där ordet problem när vi pratar landsbygd. Det gör man nästan över hela Sverige. Det är ju en möjlighet. Det finns ju på så många platser extremt aktiva eldsjälar som skulle kunna bidra med det engagemanget in i villaområdena. För där är det mycket mer avslappnat och avslaget där man säger att ja, det löser sig. Det är någon som kommer hit och kommer ge mig ett papper i lådan så jag kan skriva under det och säga nu får jag också fiber, jättebra. Inte Helsingborg. Nej, men så är det på väldigt många andra platser. Så de här eldsjälarna på landsbygden, det är inte en utmaning. Använd dem, låt deras kreativitet flöda för de har massor med idéer. Samförläggning, absolut. Och där har ju kommunen en jätteintressant roll. För en av de största utmaningarna idag, det är tillstånd, det är grävtillstånd, det är marktillstånd. Hela den biten som kan förenklas om man är en aktiv kommun som säger att vi vill verkligen se till att vi gör vårt bästa för att kunna, kanske inte alltid snabba på, men se till att det finns en möjlighet att dra igång projekten när man faktiskt planerar dem. Så det var ju jättespännande att höra. Mm. Joakim, och sen men det är ju där, alltså både nationellt och från en kommun så tycker jag att vallöfte på procent eller en strategi på procent är helt ointressant. Jag skulle vilja se en standard, en modell man tar fram och helt öppen med och säger hur. Inte hur många, utan hur. Sen kan man göra en prognos utifrån den modellen och så kan man säga med den här modellen så kommer vi täcka så här många procent så här snabbt. Det vi sen ska göra är att kommunerna ska gå ihop om det här. För precis som du säger med landsbygden eller kranskommuner eller vad som helst. Alla de här ekonomiska siffrorna jag tar upp, de kan ni glömma helt och hållet om man inte knyter ihop och får en uppkopplad arbetspendling, mer arbetspendling, växande regioner. Och där kan bredbandet vara kittet som knyter ihop oss. Det kan vara mer okej att arbetspendla om man faktiskt har uppkoppling hela vägen. Eller om man kan börja jobbet på stationen och sen så fortsätter det på vägen in. Eller kanske inte ens åka in en dag. Men då måste det här funka mellan kommunerna. För vi har 290 kommuner i det här landet. Om man räknar på hur människor rör sig och har rört sig historiskt. Så börjar vi lite grann så här med kanske åka till grannbyn i land. Liksom. Idag har vi de här pendelrörelserna. Det finns inte en enda människa i landet som bor och lever hela sitt liv inom en kommun. Så att,
Hur? Inte hur många. Mm. Magnus? Ja, det är jättekul att ta upp det. Alltså, vi har ju otroligt många stationsorter i våra kommuner i nordvästra Skåne. Och det är en av frågorna vi jobbar med. Vi har ju wifi på tågen idag. Och där är ju frågan om inte det är nästa steg att faktiskt ha det precis som du säger på stationerna. Då får man ju också en punkt, en nod, som du kan bygga utifrån i byarna. Så jättespännande, som något som vi tar med oss. För att koppla till vad du sa, Karin, här, så är det ju en del som vi har pratat om i våra samtal med Öresundskraft och kommunen då. Hur kan vi hjälpa föreningar som faktiskt vill bygga fiber? Mm. Och en del där, och det såg jag i den nationella rapporten som släpptes för inte så länge sedan också, att ha en kontaktperson. Alltså det finns en fysisk person du kan kontakta och få råd om tillstånd till exempel. Och sånt förenklar vi så mycket vi bara kan. Men vem vänder man sig till om man vill bygga ut fiber? Att det faktiskt finns en mottagare för det. Mm. Som kan se till att samordna också kommunens olika resurser och delar. Det här med samarbetena mellan kommuner och behovet av samarbete överhuvudtaget förmodligen mellan olika nivåer, det är ju en väldigt central fråga. Men då är frågan, vad har man för förutsättningar att samarbeta mellan kommunerna om man inte har en hög medvetenhet om frågorna i den egna kommunen? Jag tänker på att jag läste i en utredning som berörde den nationella bredbandsstrategin, så tittade man på bredbandsstrategier och planer för kommuner och län i Sverige. Och förra året, 2013, så hade 43% av svenska kommuner en strategi som uppdaterats efter 2007. Resten hade alltså en strategi som var från före 2007. Alternativt så hade de ingen alls, antar jag. Och sista december 2013 så hade 14 av landets 21 län en regional bredbandsstrategi. 4 av dem togs fram då 2013. Alltså, vad säger ni? Vad har vi för förutsättningar här? Nej, men jag tror att det visar också på hur frågan faktiskt har utvecklats. Alltså vad snabbt den har kommit upp på arenan. Och jag kan ju bara säga att 4-5 år sedan så var det tämligen svalt. Mm. Och så är det inte idag. Vi har ett momentum som jag inte har sett de senaste 10-15 åren i den här frågan i Sverige. Och det är ju jättekul, men det visar ju också på att det offentliga och kommuner, regioner måste upp på banan och det måste gå snabbt. Så 2013, att det var så många som då tog fram sina agender, det är ju ett tecken på att de börjar bli medvetna och att medvetenheten faktiskt har etablerats. Mm. Det är klart att det är på väg åt rätt håll, det tycks det. Men jag vet att du, Karin, har ju argumenterat rätt hårt för att Sveriges kommuner är okunniga och initiativlösa vad gäller fiberutbyggnad. Så att, vad säger du? Jag tycker det är bara glatt nu, eller? Nej. Nej, men det jag känner är att de... Kommunerna har ju en väldigt stor uppgift här. Man har ett jätteansvar att ta sig an den här frågan. Och Helsingborg är ju ett väldigt gott exempel. Det finns flera. Och det är kul att se när man verkligen inser vilken potential det finns. Och om man väljer att investera själv i ett eget nät. Eller om man låter en operatör driva det tillsammans med en och investera lokalt. Fine. Men man måste ju inse vilken roll man spelar som kommun då. Och tillgodose och ställa krav. Och verkligen sätta en nivå. Det är det viktiga. Och kompetensen har generellt varit väldigt låg i kommunerna. Alltså man har inte vetat, det finns fler här i rummet som kan vittna om det, som vi har pratat i åratal om det här. Det blir bättre, men det går väldigt långsamt. Jag delar nog den bilden. Jag tycker också det går långsamt. Nu har vi den stora turen att få jobba tillsammans med en kommun som vill något. Men jag märker på mina kollegor runt om, de är mycket mer vankelmodiga vad de vill åstadkomma. Och många sitter i ett ganska ekonomiskt tungt läge också. Man investerar mycket i bredband och inte fått upp användningsgraden. Och så läcker man lite faktiskt på det. Och så vill inte kommunen vara tydlig i vad de vill åstadkomma. Och så hamnar man i en diskussion om man får och inte får. Och en sak som jag tror blir jättecentral, det är de här öppna stadsnäten. Vi måste klara av att koppla ihop oss på ett bra sätt så... kunder som finns på olika delar i Sverige faktiskt använder det öppna stadsnätet, annars kommer vi vara rökta. Och då måste kommunerna som ägare till de här verksamheterna bestämma sig för hur man ska samverka. Det är jättecentralt och det händer för lite där. Mm. Jag tror också att det är väldigt viktigt att se på tjänstutvecklingen här. När vi började för några år sedan sälja in fiberuppkopplingar så pratade man om internet, telefoni och tv. Jättekul, men egentligen så är det... Man tar det för givet att det bara finns. Och det är inte där du kan sälja in en fiberuppkoppling med idag. Utan det är ju verkligen, vad har jag fibern till om 20 år? Mm. Och då ska du som kommun eller som säljare eller som stadsnät kunna säga, jo, men vi har en vision och det ser ut så här. Visst, det finns 140 e-tjänster på en hemsida i Helsingborg. Det är en jättebra start, men det är ju inte där vi kommer se de kommande tjänsterna. Alltså det kommer vara strömmande media, det kommer vara vård online, de kommer vilja kolla med kameror på dina sår. Allt möjligt som kräver en fast, stabil uppkoppling som kan säkras. Mm. Och det är den
visionen vi måste prata om, och det är det man kan sälja in det här med. Man hör allt oftare att ett fritt och välfungerande internet är en demokratifråga till och med. Vad menar man med det? Hur är det det? Den lilla frågan. Sådär. Ja, men verkligen. Nej, men jag vet att ni alla, eftersom jag tänkt mycket på de här frågorna, så har ni säkert egna exempel på varför det är till och med viktigt för demokratin och inte bara smidigt liksom, att ha uppkoppling. Utan... Man kan väl konstatera helt enkelt, om det är så, vi producerar, det är en sån här favoritsiffra för alla att ta upp, vi slänger upp 48 timmar YouTube-videos per minut på internet. Vi genererar mycket, mycket mer information och vi använder den mycket snabbare. Det betyder att det offentliga, för ur ett demokratiperspektiv, måste det offentliga hänga med, finnas i den informationscykeln. På två sätt. Dels måste man kunna komma åt information när man vill ha den. Och dels så måste man kunna få ut mer data. Alltså det offentliga måste producera mer data. Vilket ju är en del av det här uppkopplade. För om du producerar massa data och sen inte har uppkoppling, ja, då blir det ingen tillgång till det. Så att jag skulle spåra här tillbaka till offentlighetsprincipen egentligen. Andan som finns i den ursprungliga offentlighetsprincipen är på väg att urholkas överallt där man inte har uppkoppling och e-förvaltning. Mm. Därför att gå och begära ut saker på papper idag, försöka ta del av hur någonting funkar eller komma med input till politiker, skicka pappersbrev till politiker idag, om alla som hade en åsikt skulle göra det, om vi kunde få upp lite engagemang sådär, så skulle det ändå inte funka hur politiker jobbar idag. Så vi är på väg att urholka hela offentlighetsprincipen om vi inte gör detta. Det är ett demokratiproblem. Jag kan koppla på det. Ett annat projekt som vi har i Helsingborg är just öppna data. Att öppna upp en hel del av kommunens data, apropå offentlighetsprincipen. Naturligtvis måste vi beakta sekretess och personuppgifter och så. Men det är ju en del i förlängning av det här och som tillgängliggörs digitalt. Som ytterligare en pusselbit att faktiskt som medborgare kunna ta del av och själv bilda sig en uppfattning av hur kommunen funkar. Jag vet, det är nästan en filosofisk fråga med en bortre gräns man knappt kan tänka sig. Men jag tror att demokrati är ju ganska mycket kunskap ändå. Alltså tillgång till kunskap och kunna skaffa sig den kunskapen. Jag såg nu så gick Harvard ut och sa att de kommer lägga upp en del av sina utbildningar gratis på internet. Mm. Alltså Harvard, ett av världens bästa utbildningsinstitut. Det är rätt fantastiskt. Är inte det demokrati så vet jag inte vad det är. En liten stund på, vi ska få någon publikfråga här också. Hur viktigt är användarperspektivet för utbyggnaden? Alltså att användargrupper ställer krav eller har önskemål? Det är jätteviktigt. Förra veckan var ett stort fokus på flera arrangemang i Sverige som handlar just om användarfokuset. Alltså, det är ju ändå så att när man kommer och ska installera fiber så det ska grävas och det ska tas hål i murar och i väggar och det ska sättas upp boxar och folk ska springa i huset och patcha. Det här behöver effektiviseras. Det behöver bli mer kundtillvänt. Och kunden känner ju ofta att de blir lite grann inkräktade på. Så här handlar det om att hitta nya tekniska lösningar också. Där har vi också en ganska stor utvecklingsresa att göra som bransch. Om jag nu ska representera mina medlemsföretag. Att titta på nya lösningar för det. Men det finns också otroligt mycket besparingar att göra där. För om du har personer som ska dit en och två gånger och gör ett besök, du har ringt, beställt en tid, personen ska vara hemma, du ska ha nycklar och så vidare. Det drar jättemycket investeringar. Så här finns det stora besparingar att göra också. Mm. Några andra utmaningar som mycket konkreta, så här, det här måste lösas. Och gärna med förslag på hur man kan lösa det. Vad har vi för hinder att överkomma? Ja, vi har en liten konkret fråga som vi har stött på nu i samarbetet med de här föreningarna på landsbygden som vill bygga ut fiber. Och det är frågan vem som driftar det sen. Vem har hand om själva nätet? Är det en del av stadsnätet? Eller ska då det finnas en egen operatör på något vis som ser till att det funkar? För mig så är det orimligt att det måste vara. Man kan samarbeta och få ner fibern i backen. Men sen är det en del av stadsnätet eller någon annan operatör som kan garantera just den här tillförlitligheten. Karin? Men det är jätteviktigt att sätta en avgränsningspunkt från dag ett. Att säga vem tar ansvar för vad och hur långt kan vi sträcka oss i den här värdekedjan. Och det tror jag man har löst på många platser. Men det är väl verkligen så. Var tydlig från början. För annars stöter man på problem. Och man vill inte sitta på julafton eller under Melodifestivalen och det blir ett avbrott och alla är arga. Liksom. Utan här handlar det om en stabil infrastruktur som är samhällsnödvändig. Där behöver vi ha ett tydligt ansvar och en fördelning av det.
Man måste komma ihåg det som är i Helsingborg. Vi är ju inte ensamma aktörer i Helsingborg. Det finns flera andra företag som gräver fiber där också. Sådär. Så var och en måste ta ansvar för sitt nät, så att säga. Och jag tycker också det är ganska fantastiskt. Man tittar på tillgängligheten i nätet i Helsingborg som vi har, det öppna stadsnätet. Det är ju nästan 100%. Det är 99,8% sådär på årsbasis. Så det fungerar fantastiskt väl med en sån ny infrastruktur ändå. Mm. Jag tror alltså, två stora utmaningar. Det ena tror jag är, det är ett jättebra mått på att kommunerna börjar intressera sig för saker, att de gör strategier. Jag tycker att 290 strategier är åtminstone 289 för många. Därför att det är väldigt lätt att fastna i visionsarbetet. Mm. Det tror jag är en av de stora utmaningarna. Helsingborg går framåt och gör saker. Det finns flera som gör saker. Men samarbete mellan kommuner och en gemensam standard. Där har det nationella någonting att göra också. Det ska bli den nationella digitala agendan. Att ta fram en frivillig men ändå tydlig standard. Mm. Man säger så här gör vi. För då kan vi börja koppla ihop stadsnäten. Då kan vi växa över kommungränserna. Och faktiskt få just huret och inte hur många. Mm. Det tror jag är... För även om det finns väldigt många strategier som vi pratade om tidigare idag, så är det väldigt sällan man ser en faktiskt handlingsplan kopplad till strategierna. Så att jag håller helt med. Mm. Ja, just det med standard är en jätteviktig utmaning som vi måste klara av att hantera. Mm. Fast en annan sak som jag verkligen ser fram emot, det är ju att faktiskt få fram de här applikationerna som ökar användningen. Trots allt finns mycket kapacitet kvar i de här näten att använda. Och det finns, precis som du beskrev, att det finns ju fantastiska möjligheter inom den offentliga sektorn att använda digital kommunikation, till exempel i vård och skola och omsorg. Vi måste driva på den utvecklingen lite snabbare. Och vi som fiberoperatör, jag tror vi kan bidra till det utan att vara den som utvecklar tekniken. Det ska vi absolut inte göra. Men vi kan vara med och understödja den utvecklingsprocessen. Det finns ju ett väldigt tydligt sätt. Helsingborg profilerar sig tydligt vad gäller logistikfrågor på kompetensmarknaden och näringslivet. Mm. Och där, jag läste en forskningsrapport som sa att om du inte kan se en stad i form av data så finns den inte om 50 år. Du måste kunna se ett lager data. Mm. Helsingborg skulle kunna gå i bräschen här och så skulle man kunna säga att vi ska ta fram flöden. Alla flöden i en stad ska vi kartlägga i form av data. Så gott vi kan. Det här ska gå till forskningen på Campus Helsingborg. Som kan titta på hur funkar logistik i praktiken. Sätt sändare på saker. Sätt såna här, vad heter de, små kamerorna? Ja, små kameror helt enkelt. På människor och låt dem se hur upplever de staden. Hur funkar det faktiskt med logistik i en stad? Det kommer förbättra staden, det kommer förbättra näringslivet, det kommer förbättra utbildningen. Och dessutom så har ni en massa data som ni kan använda till exempel turism sen. Det är... hands on, bara gå och göra liksom. Jag har en annan sak också som kopplar lite grann tillbaka till din nästan sista bild där med kapacitetsbehov och siffror och man sätter mätetal. Jag tycker det är totalt ointressant. Alltså vi sätter 100 megabit, vi sätter 50 megabit, hej och det är inte intressant. Alltså du ska ha tillräckligt god kapacitet för att kunna utföra dina tjänster som du vill använda. I USA pratar man gigabit cities, här pratar vi 100 megabit. Alltså redan där begränsar vi oss och säger nej men hit men inte längre. Och det är good enough. För det är ju inte så. Alltså, verkligheten ser inte ut så. Utan vi ska ha de här tjänsterna. Vi ska ha kapaciteten så att vi kan utföra det vi behöver göra. Mm. Och fiber är en förutsättning för den utvecklingen. Jo. Mm. Finns det något bortom fiber som vi borde ha koll på redan nu? Som någon vet. Nu ska vi inte bli för tekniska här. Men jag är bara lite nyfiken om det finns något annat som vi borde vara medvetna om är på gång. Det finns en oro i många av de här strategierna. Eller många av dem jag har läst. Och regionala digitala agendor. Och det är att man inte kopplar ihop mobiltäckning och fiberutbyggnad. Eller bredbandsutbyggnad. Mm. Det är ett jätteproblem. Det handlar inte om att det ligger framför oss. Det handlar om att det börjar hamna bakom oss. Handelskammaren gjorde en kartläggning tillsammans med en massa kommuner. Man hade sändare på sopbilar som åkte runt och tittade på hur täckningen faktiskt ser ut. Och även där behövs det någon sorts gemensam bild på hur funkar mobiltäckningen faktiskt i regionen. För om samtalet bryts hela tiden, alltså kommunikationsteknik ur ett näringslivsperspektiv är ju komplementär. Vi träffas så här och sen så etablerar vi en kontakt och sen håller vi den via digitala medier och kan göra affärer. Men om mitt samtal till dig bryts hela tiden så kommer du till slut tycka så här, åh nej, ringer han igen. Ja, det här tar ju 45 minuter att säga hej liksom. Så att vi måste fånga upp det som är bakom oss snarare än leta efter det som är framför oss först, tror jag. Jag tror precis, och jag tror inte vi ska prata om isolerade lösningar här, utan det handlar om att få ihop en helhet och en struktur som motsvarar våra förväntningar.
Om vi pratar tekniskt, om det finns någonting efter fibern. Det kommer nya fibersorter. Det gör det hela tiden. Om man tittar på fiber med hål i och det ska loopas. Och hej och, det kommer alltid en utveckling. Det, ja. Alltså, jag tänker inte spåna i att det inte finns. Men det kommer, det kan vi nog vara säkra på. Vi kan ju stärka den tesen. Vi har ju en sak som är framför oss. Det är 2050, nu ska jag titta i min fusklapp. 2020 till och med, ska vi ha 50 miljarder uppkopplade devices i Internet of Things. Det är 6 sådana per person. Det kommer att komma. Mm. Och det blir antagligen lite fler än så också. För till början så kommer man vilja att allt är uppkopplat. Sen efter ett tag kommer man tröttna på när en kyl ringer en. Men under en kort period där så kommer vi verkligen behöva kapaciteten. Det är väldigt svårt att se vad som är riktigt funktionellt och vad som bara tycks coolt att ta. Och sen bara blir bökigt liksom. Det vet fast det är väl det som är utrymmet. Entreprenörskap betyder ju att hitta på något nytt i mellanrummet mellan saker. Det är det ordet kommer ifrån. Ja, och sen det här med bökighet. Visst, som man använder internet idag så har man ju haft viss frustration mellan tillfällen. Men jag tror absolut att man ska koppla ihop modern kommunikation med bökighet. Snarare tvärtom. Det blir enklare. Och om du tar det med det effektiva samhället och minskar på transporter och kunna styra elektriska apparater utan att man egentligen behöver bry sig, då är ju den här digitala tekniken en förutsättning för det. Så där kommer ju utvecklingen bara explodera. Sen är det väl ganska tryggt att veta att nu jobbar vi ändå med ljusets hastighet som den kommunikationsmediet vi använder, och det känns ju ganska tryggt. Ja, det är ju jättebra. Jag hade en fråga från publiken till Karin. Kan man ha fler dialogforum för användarna? För slutanvändarna? Ja, så tolkar jag det. Ja, men det tror jag behövs. Och jag tror att vi närmar oss ett sånt steg, framförallt i Sverige. I Europa är vi ju inte riktigt där, för det finns inte så mycket användare. Men definitivt i Sverige. Och jag tror att byalagen har en sån stark röst just nu. Sen så tror jag också att det finns olika användargrupper. Ta kring e-hälsa, ta kring e-utbildning, sånt här flippat klassrum. Det finns ju många tankar som man skulle kunna spinna vidare på där och göra mycket mer av. Så jag tror både användarforum och utvecklarforum skulle vara jättekul att se växa fram mer. Jag skulle vilja höra från Magnus. Jag vet ju att ni bjöd in till det här seminariet för att ni ville verka som en inspiration och för att ni är för mera av det samarbete som har efterfrågats här flera gånger också. Vet du, hur arbetar Helsingborgs stad med att öka samarbetet ut med andra? Har ni någon konkret plan för hur ni ska jobba ihop? Ett av de viktigaste samarbetspartnerna är ju faktiskt Öresundskraft i nuläget. För att hitta vägar framåt och vara överens om hur kommer vi vidare och närma oss det här målet. Sen så finns det andra aktörer också som vi har kontakt med. Där måste vi vara öppna. För oss inom kommunen så är det viktigaste att nå så långt vi bara kan med den bästa möjliga kvaliteten för utbyggnaden. Sen som sagt så har vi våra grannkommuner som vi har ett väletablerat samarbete med. Och sen ska jag nästan bolla över frågan till er på Öresundskraft ju. En liten annan vinkling på det. Jag tror om man vill bli bra på någonting, om man vill verkligen driva utveckling, vad är det som avgör man blir framgångsrik? Ja, det är ju duktiga människor. Och Peter beskriver det här med en internetchef. Det är ju precis rätt tänkt. Plocka in någon som är i fronten på det här, som börjar sätta griller i huvudet på oss andra, som trots allt är lite bakom och jobbar med våra fiber och gräver och sådär. Då händer en massa saker. Så tordas bestämma sig vad man ska bli bra på och skaffa folket. Tordas ta den smällen när man kanske blir ifrågasatt i fullmäktige eller i av tidningen. Så att vi satsar på det här. Vi plockar in duktigt folk som är med och driver utvecklingen och sätter grillet i huvudet på oss andra. Magnus? Och jag haka på det också och just tänka brett. Alltså jag är landskapsarkitekt. Vi jobbar med samhällsplanering som är hela samhället. Och det är det här detta är också. Alltså det är teknik naturligtvis, men möjligheterna är för hela samhället. Och där måste vi alla inom kommunen och företagen hjälpas åt för att se möjligheterna. Har ni några kommentarer på hur ni konkreta sätt för kommunerna att jobba ihop så man får de här stora övergripande planerna som du pratade om också, Joakim, att man inte sitter och fnuttar med city utan att man tänker stort liksom? Jag skulle vilja ha två saker på plats. Pappersarbetet till att börja med. Börja med att kanske ha en one-stop-shop i varje kommun, men på sikt ännu mindre digitalisera den. Jag menar, gör den tillgänglig överallt. Och få papperskrånglet ur vägen. Liksom. Så att det är klart och tydligt hur det ska fungera och så lite tillstånd. Så ta bort olikheterna i det. Och det andra är, det gäller det här med samgrävning och nya sätt att finansiera detta. För du ställde frågan om, ska vi välja en väg eller bredband?
Vi har helt nya möjligheter för att finansiera bredbandsutbyggnad, så vi behöver inte göra det valet. Vi kan gå ut, vi kan utifrån återigen Stokab-modellen, så kan vi gå ut och så kan vi säga att vem som helst kan få rita in på en karta som Helsingborgs internetchef till exempel lägger upp och gör en tjänst för. Få rita ut på en karta. Här kommer jag gräva. Jag ska lägga vattenrör här, så att jag kommer behöva gräva här och då investerar jag så här mycket. Är det någon annan som vill investera? Och så har man en tydligt tak att när vi uppnår det här taket, då har vi bredband här. Är det en del som inte är kopplad till ett nät? Ja, då ligger den där och väntar. Så fort nätet kommer så är det bara att jacka in den. Är det en del som är vid utkanten? Ja, då har vi byggt ut bredbandstäckningen i Sverige. Jag tror också att man har som kommun naturligt gränser. Vi är vana med våra gränser mot grannkommuner och så vidare. Men försöka att sudda ut dem alltså, och homogenisera, som du säger också, då, ansökningar, förfaranden och så vidare. Och börja med de närmaste kommunerna. Sen får man ju liksom växa i det och till slut så växer även de här andra täckningskartorna och så vidare ut. Och sen så tycker jag också det här med att prioritera en väg eller en infrastrukturfiber eller asfalt eller vad det nu ska vara. Om du gör det rätt så behöver du ju inte prioritera. Nej, för då har precis. Du möjlighet att kommunicera. Du kan sitta på ditt tåg eller du kan jobba hemma. Du kommer inte använda och slita infrastrukturen på samma sätt när du har en kommunikationsinfrastruktur på plats. Och har tänkt från början att det här är komplement till varandra. Och då får du även andra samhällsvinster. Så när du vägtar... Ja, Anders. Ta det här exemplet i Helsingborg nu, när vi bygger ut till villor. När vi började med det här för 2 år sedan, då var vi lite så här oroliga. Och vill någon och måste vi subventionera det? Så är det ju inte idag. Utan vi har gått ut på nätet och fått alla helsingborgare som vill ha bredband att anmäla sitt intresse. Och sen de villområden som har haft störst intresse, de har vi börjat med. Och när vi väl börjar så går intressegraden från 40% upp till 70% nästan med en gång. Så 70% ansluter sig med en gång eller mindre. Och så har det bara rullat på. Vi behöver inte egentligen in och styra och försöka förklara för folk vem som ska få och vem som inte ska få. Utan det finns en egen drivkraft där, i alla fall i Helsingborg just nu. Och det är det som är så fantastiskt roligt att jobba med den frågan. Baserat på att kunderna vill ha det. Det är inte vi som tvingar på dem någonting. Och kommuner behöver inte gå in och subventionera eller fundera på det. Och sen är det en självklarhet idag när man gräver i stadens gator, då lägger man ju i en fiber alltid i princip. Det behöver man inte fundera så mycket på. Det är jättekul att höra, ja. För det är inte en självklarhet på många andra platser, så det var positivt. Avslutningsvis, jag tänker att ni alla ska få säga någon sista grej, och jag hoppas att ni vill säga kort, lyfta fram en sak som är så här: det här vill jag se gjort nu för att förbättra den här situationen. Det är allt det som vi har diskuterat idag, för att vi ska komma framåt med bredbandsutbyggnad, med uppkoppling för alla medborgare. Så om ni väljer en sak, vad skulle det vara för någonting? Det är okej att man har några sekunder att tänka ingen på. Nu är ingen som vill. Jag ska plocka riktigt lågt hängande frukt och göra reklam för en annan sak samtidigt, tänkte jag. Vi Handelskammaren ordnade tillsammans med Lunds universitets internetinstitut ett seminarium i måndag som vi kallade Idéjakt i informationssamhället. Därför att vi tror att det behövs nya idéer formulerade på ett sätt som gör dem relevanta för den befintliga samhällsdebatten. Och i och med det seminariet så har vi börjat just en idéjakt. Vi ska ha in 100 idéer som är relevanta för informationssamhället. Som är så färdiga frön att man inte behöver sitta och göra visionsarbete, utan man säger: den idén, nummer 74, den tar vi, den gör vi. Så att om det är någonting, om man ska få konkret handling här efteråt, så är det att alla i det här rummet twittrar in på hashtag idéjakt eller idéjakt. Det gäller att björnjägarna inte hittar den där. Men idéjakt, den idé som man tycker är absolut viktigast. Jag kommer twittra in samgrävning. Det är mitt bidrag till listan för idag. Men gör det. När vi har 100 idéer, då kommer vi skicka ut den till alla som kan ta vilka de vill och sätta igång och förverkliga dem. Tack. Karin? Och då skulle jag vilja skicka med att för att det ska vara möjligt att få in de där tjänsterna i nätet, att kommunerna verkligen ser till att man har tillgång att leverera tjänster vid sidan om det traditionella bredbandspaketen som man skickar med tv, telefoni och internet. Att det finns ett nät som kan leverera de här samhällstjänsterna eller nya innovativa tjänsterna som kommer från alla möjliga delar av kommunen eller andra delar av en region eller Sverige. Tack. Jag vill ha mer grävmaskiner. Ja, mer grävmaskiner. Ja, med mer resurser nu för att kunna göra jobbet i den takt som kunderna förväntar sig. Ja,
Okej. Okay. Magnus, tänker du igenom dem? Nej, kanske inte riktigt du, men... Ja, det är inte jag som sitter på grävmaskinerna. Ja, nej, men vi delar väl den synen, absolut. Vi har en jättestor utmaning med våra villaområden främst. Och där måste man kavla upp ärmarna lite grann. Men annars tycker jag det här One Stop Shop är någonting som jag tar med mig in i det här arbetet. För att titta på hur kan vi rigga kommunen så att vi inte är en bromskloss utan vi är möjliggörare. Superviktigt. Inte en pappersprodukt. Mm. Tweet it. Okej. Okay. Tack så jättemycket. Det var jätteroligt att få vara med här idag. Tackar till er som lyssnade. Magnus Ydmark, Anders Östlund, Karin Ahl och Joakim Lundblad. Tusen tack för att ni deltog här idag. Tack.